Alldeles för mycket folk mår dåligt. Alldeles för mycket folk. Och grejen är också att i många fall beror detta faktiskt mycket på stolthet. Och då menar jag att folk medvetet fattar beslut att inte dela med sig om vad de går igenom här i livet. Folk medvetet fattar beslut att inte prata om sina känslor, att inte prata om sina tankar, att inte be om hjälp. Folk medvetet fattar beslut att klara sig själva, att inte visa sig sårbara, att vara starka. Eller till exempel som i diskussioner. I en diskussion kan du välja två olika saker. Frid eller krig. Du kan välja att kriga för att förhoppningsvis vinna den här diskussionen Även om du riskerar att förstöra relationer och skapa ett dåligt mående som ett resultat av det här kriget. Eller så kan du bara släppa taget och landa i frid och bara helt enkelt förlora diskussionen även om du vet med dig att du egentligen har det rätt. Om du lever på det här sättet, med stolthet att du inte ska vika dig för någon, du ska inte visa dig sårbar, du ska inte prata med någon om vad du tänker, om vad du känner. Du ska inte dela med dig om vad du går igenom här i livet och du ska vinna varenda diskussion. Om du lever på det här sättet och du märker att du mår dåligt och du skulle fundera på varför. Fundera då gärna på om det eventuellt finns något som du skulle kunna göra annorlunda i ditt liv.